Det har brunnit i Eslöv för fjärde natten i rad. Det var ett förråd på järnvägsområdet som brann på lördagskvällen. Och polisen misstänker att branden är anlagd. När räddningstjänsten kom till platsen så var förrådet övertänt och räddningstjänsten släckte branden innan den hann sprida sig. De senaste dagarna har Eslöv härjats av flera bränder och polisstationen har haft fullt upp. I fredags så brann ett ödehus som har lät brinna ner till grunden. Räddningstjänsten har än så länge inte hittat brandorsaken till kvällens brand i förrådet. Och det är för tidigt att se om det finns något samband än så länge, uppger polisen.